Det är övning på en av gatorna i staden Polodje, beläget mitt emellan Moskva och Sankt Petersburg. Skolungdomarna tågar under de vuxnas uppsyn för att fira den dag som de flesta ryssar rankar som årets viktigaste högtid. Dagen ska påminna alla om när Tyskland kapitulerade och den stora segern kom, den 9 maj 1945. 25 till 30 miljoner ryssar miste livet i kriget och det är den här dagen då minnet av dem som stupade hedras. Olga Kemlova som är lärare på skolan tycker att det är viktigt att den unga generationen lär sig om vad som hänt i landets historia. We live in a brilliant country. We have rather good life and we must be thankful to those people who did our life as we have it now. That's why we must respect our veterans, our victory, and teach our children to respect them as we do. Under paraden på måndag kommer alla skolungdomar att bära militäruniform. Många ryssar anser idag att västländer inte vill erkänna Sovjetunionens och den röda arméns del i segern mot Tyskland. Både Olga Kemlovas morfar och farfar stred i kriget. Den ena stupade, den andra förlorade ett ben. Nu hoppas hon att den riktiga historien om vilka uppoffringar det ryska folket gjorde ska bevaras hos hennes elever. It is very important to teach our children to respect and to love our history and to know the real events that took place many, many years ago.